jag får skoja till lite. Men alltså här har jag stand there and see dig skjuta på våra medspelare som vortex och flugan. Där borta står det Gandhis barn, kollar snett och säger nej, jag vill inte vara lika gay. Boss är dålig, han kan inte spela CS. Han har inte något liv, han lagar mat i tiden och har inget liv. Han kan inte ens få mig mästerkock för han är så jävla dålig. Han har inget liv, han är så dålig och rolig, rolig, rolig. Ja, jag har en nice. Alltså det var bara så. Let's rejoice with the boys. Här, nu vart kom det? Vart kom det? Vart kom det? Vad du är dålig. Loss. Vad du är dålig. Loss. Vad du är dålig. Loss. Vad du är dålig. Du suger snoppar i fredag natt. Du springer i nöd. Du kan inte bra på något alls. Du kan inte ens laga spaghetti. Joss, vad du är dålig med boss. Voss, vad du är dålig. Voss, vad du är dålig. Du kan inte ens laga spaghetti. Okej, nu är det min tur. Jag kommer hem. Ser boss med en jävla smäll. Ger han på dängen däckt. Kollar på han som han vore nån. Han tror han är så mycket. Han kan inte ens laga mat. Han jobbar som kom på något jävla ställe där han inte har någon känsla. Pizza. Släpp knappen din idiot. Boss, jag vill ha mig att bättre mot mig. Boss. Är jag fan ett eget bit i FL så ska vi. Jag rimmar på Puddefas låt. För du är ju gay och det vill ju vi säga. För du är min kass och sjunga och allting. Det här är till dig, mister. Är du med? Den här är till dig, mister Deppa. Du, det kommer snart. 3, 2, det är så dåligt så jag vill inte ens sjunga om dig. Sen Oss vill att jag ska skriva en låt och bara äga server. Du smyger på inferno. Du är så kass. För du kan inte aima. För du är ju riktig i kass på allt som har med Source-basen. För du kan inte ens planta på eller köpa digel. Eller köpa något till H. Alltså det är inte bra att rimma idag. Det funkar inte. Nej, det gör inte annars heller, sorry. Fy fan, handgranat. Prata lite till oss. Prata lite till. Ja. Gämpa, han smyger. Smyger och missar. Jag har bästa nu. Tyst på dig, boss. Du.